Vi ska titta på hur man kan beräkna det hela eller vad 100% är om man känner till hur mycket en viss procent av någonting är och hur mycket det motsvarar. Och det tänkte jag att vi börjar helt enkelt med att lära oss det genom att ta det här exemplet. Hur mycket är 100%, alltså allt vi har, om 4% är 18 kronor? Det vet vi att 4% är 18 kronor. Här har vi 100 stycken rutor. Det skulle ju motsvara någon slags helhet här av alla pengar som vi har. Vi vet att 4%, alltså 1, 2, 3, 4, alltså så här stor del av allt, det är 18 kronor. Det här är 18 kronor. Och vi vill veta hur mycket som hela den här är då. Om de här 4 rutorna tillsammans blir 18 kronor. Så vad vet vi? Jo, vi vet att 4% det är samma sak som 18 kronor. Och hur ska vi då göra för att få reda på vad 100% är? För det är ju det som vi vill veta. Vi vill veta vad 100% är. Då är det ganska enkelt. Därför att det enda vi behöver göra det är att hitta, ta reda på vad 1% är. Vad är 1% om 4% är 18 kronor? Ja, de här 4, vi vill egentligen bara veta vad är 1% här? Om vi har de här 4. Ja, om 4% är 18 kronor. Då måste ju 1% vara 18 delat med 4. Och 18 delat med 4, det blir 18 genom 4. Det går 4 gånger 2 i rest. Och då står det 20 delat med 4, det går 5 gånger ingen rest. Så varje sån här ruta är alltså 4,5 kronor i varje ruta. Då är det enkelt för oss att veta vad 100% är, så vad allt det här är. Om vi vet vad i en ruta här så står det 4,5 kronor. Och vi vill veta vad som finns totalt här. Ja, vi skulle ju kunna räkna 4,5 plus 4,5 och så vidare. Men det är ju lite jobbigt. Då är det ganska mycket enklare om vi vet att okej, 4,5 det var 1%. Då måste ju 100% vara 100 gånger så mycket. Så 100 gånger 4,5. Ja, det blir 450 kronor. Så om 4% är samma sak som 18 kronor. Då är 100% samma sak som 450 kronor. Jag repeterar liksom metoden. Metoden är som följer på den här typen av uppgifter. Du får reda på att en viss procent motsvarar någonting. Då är det lätt att ta reda på vad 1% är. Genom att ta det här och dividera med så många procent som du vet att det motsvarar. 18 genom 4, då får du vad 1% är. När du vet vad 1% är, då är det lätt för dig att få reda på vad 100% är genom att ta vad 1% är och multiplicera med 100. Det här är gången för de här typerna av uppgifter. Det är inte så svårt. Då tar vi ett exempel till, lite mer verkligt exempel än bara hittat på någonting här. Jag tar bort den här, behöver vi inte längre. Okej. En chokladkaka innehåller 136,5 gram kolhydrater, ja, typ socker. Det motsvarar 54,6% av hela chokladkakan. Vad väger den där chokladkakan? Ja, vad vet vi? Jo, vi vet att 54,6% motsvarar 136,5 gram av den här chokladkakan. Ursäkta. Vi vill veta vad 100% är. Då skulle vi först ta reda på vad 1% av den här chokladkakan motsvarar. Vi vet att 54,6% är samma sak som 136,5 gram. Då kan vi ta reda på vad 1% är. Eller motsvarar genom att dividera det här med 54,6%. Precis på samma sätt som vi gjorde i tidigare uppgift. Då så. Det här kan vara värt att ta sin miniräknare för att räkna ut. 136,5 dividerat med 54,6. Det blir exakt 2,5 gram.
Så 1% det är 2,5 gram. Om 54,6% är 136,5 gram. Då kan vi ta reda på vad 100% motsvarar. Alltså vad hela chokladkakan väger. Vi vet vad 1% motsvarar. Då är det bara att multiplicera det med 100 för att få vad 100% motsvarar. Och 100 gånger 2,5 det är 250 gram. Och där har vi svaret på vad hela chokladkakan väger. Om vi fick reda på det här. Då hoppas jag att du har förstått hur man kan beräkna 100%, vad 100% är om man känner till vad en viss procent är, motsvarar. Antingen i kronor eller gram eller vad det nu kan handla om i en uppgift. Lycka till!